Jag älskar att fermentera. Det är busenkelt. Jag ska visa hur man gör. Fermentering är en gammal konserveringsmetod som har funnits i generationer. Det förlänger hållbarheten och det höjer karaktären i själva råvaran. Man kokar upp salt tillsammans med vatten. Det är den som startar igång själva fermenteringen. Yes, nu är det dags att lägga ner morötterna i glasburken. Viktigt att man vill ha det rätt packat här så man har så lite syra från luften. Saltlagen med dillfrön, fänkålsfrön, långpeppar, krondill. Och det står i rumstemp till 3-4 dagar innan det vill gå in i kylen. Och då vill jag gärna stå där i 10 dagar. Sen har jag ju fuskat lite här borta. Äntligen! Nu är morötterna i sin fulla fermenteringsmognad. Insprängd med nyttiga bakterier. Våga testa detta hemma. Det smakar fantastiskt gott och det finns otroligt många användningsområden för det. Kör hårt!